alla människor har ett UC-score. Det talar om hur din ekonomi mår. Ett lågt UC-score kan ställa till det för dig när du till exempel vill ta ett lån. Med kreditkollen håller du inte bara koll på ditt UC-score, du kan även aktivt förbättra det. Vad är ditt UC-score? Skaffa kreditkollen på minuc.se.